I den här uppgiften ska vi se hur mycket rörelseenergin ökar hos Emma och cykeln. Och vill ni se själva beräkningen så hänvisar jag till den tidigare uppgiften. Jag tar inte och räknar om det här. Men från början så har vi en hastighet på 5 meter per sekund. Och räknar vi ut den rörelseenergin det motsvarar så blir det vikten 72 kilo gånger 5,0 hastigheten i kvadrat genom 2. Det är lika med 900 joule. Så de här 900 joulen, det är hur mycket vi har från början. Och så sen ser vi hastigheten är 7,0 längst ner. Så då gör vi om samma beräkning för rörelseenergin och då får jag den till 1764 joule. Och skillnaden då, delta EK är lika med 1764 minus 900. 1764 minus 900. Och det är 864 joule. Det är det som blir då ökningen på den här. Och så kan vi diskutera hur många värdesiffror. Och eftersom vi har 2 värdesiffror här så skulle jag avrunda i svaret och skriva 860 joule. Så svar. Ökningen. Är 860 joule.